Ny dag. Vi ligger i ledning. 6-2. Ja, det är hemskt. Ja, men det är wide open field. Det här är alltså... Det här är ditt hem, det är din hemmasjö. Det här är min hemmasjö. Du är vattenägare här. Nej, men så. Och bastu connected med den här sjön. Så att i det här vattnet så har ju då jiggar. Här har de all möjlighet som finns att bara plocka 8 poäng. Rätt upp och ner. Grabbarna kan fiska den här sjön. Jag har aldrig fiskat gädda här. Jag är lite för mycket gentleman för att säga att de ska fiska åt fel håll. Ja. Men hur som helst, jag ska se till att göra det här till en riktigt bra fight. Minst 15 upp idag. Mm. Mm. Och en topp över metern. Cool. Det här är ett jättesvårt vatten. Det är en djup klarvattensjö. Ja. Vi kommer fiska grynnor, strukturer och gräs där vi hittar det. Beprövat kort börjar jag med. Gå upp i paddeln. Oj, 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 oj. Jag har kört nytt bete som jag nästan aldrig har kört förut. Jiggen 25, hulken. Alltså, hej. Jag vet att den här kommer leva. Det vet jag. Hörru, nu kör vi. Första kastet då? Första kastet. Ja. Var det gentlemannen? Var det höger eller vänster? Rakt ner på. Rakt ner. Jävla hugg! Tjena och välkomna tillbaka till episod 3. Idag är en ny dag. Jag har en ny utmanande. Idag utmanar jag Jon. Hur tror vi det här ska gå då? Jag tror att det kommer bli en strid på kniven. Ja. Vi har ju 6-2 efter första dagen. Vi har lite att jobba på alltså. Men det går fort i fiske. Det kan det göra. Vi är ett kast bort liksom. Och vi har ju mött varandra, eller vi har inte mött varandra, men vi fiskade ihop här under provfisket. Ja. Och du tog mig med längsta fisk och sen så tror jag vi hade lika många. Så en mängd, ja. En och en halv poäng till er där då, om du fortsätter likadant idag. Det ska vi försöka hålla. Nej, men vi är på väg nu mot första spotten. Vi kommer fiska lite grundare miljöer som har lite växlighet på botten. Det kommer vi nog att börja på, för jag tror de andra teamen har redan dragit och kommer sikta på grynnorna nu när det var lite krus på vattenytan. Det är dag 2, jiggar utmanar. Catch with Care leder med 6-2 efter första dagen. Det var ruggigt tajt. Det låter inte så tajt. Men vi lyckades att ta de 4 största fiskarna till slut. Ja. Det är helt nya förutsättningar idag. Vi fiskar en helt annan sjö. Ruggigt stora volymer, mycket gräs, kanter och det är vind, Jakob. Jag har fått äran att utmana en sportfiskelegend. En god vän till mig, men handskarna ska av. Ja, men jag kommer inte ge mig så lätt. Nej, det fattar jag. Men jag ska ha 2 poäng. Ja, det är jag bra. Måste det. Nu kör vi. Det är bara att hänga med. Jag kommer trumma. Och idag har jag fina Milton med mig. Eller jag har med mig dig i båten. Ja. Men du är kapten nu på förmiddagen. Jajamän. Nu ska jag hålla ifrån. Jag ska klippa de här 2 poängen för dagen i våran båt. Mm. Du ska göra du kan allt. Ju försöka. Ja, det kan jag göra. Får vi se hur det går. Jag tror att det kommer att gå bra. Ja, det tror jag också. Vi börjar fiska en grynna här ute. Eller grynna. Det är dumt att kalla det här en grynna. Det är ett stort flak. Om ni tittar runt oss så är det ju, bara hav. Ja, det här är ett jättekonstigt ställe att fiska på. Men det finns fisk här. Men sluta hindra nu. Nu måste vi fiska. Kolla nu när vi snaskar upp hur mycket fisk som helst. Coolt med den här, jag hittar en liten minigrynna här. Det är 2 stycken små toppar som är kanske 20 meter runda. Utanför är det 35 meter.
Ja, 35-40 meter. Så att försöka hitta dem i kanterna. Och som man säger, är de här så är de här. Men och vill de inte hugga så åker vi till nästa ställe. Oftast är det bra som smäller på när det är på sådana här ställen. Ja, ja, första spotten. Vi har gräs och en liten bank som rinner ner här. Med växtligheter hela vägen in. 3 meter ungefär. Och sen kommer det djup eller grund upp på 1 meter ungefär. Jag tänker jag ska börja med ett sida-sida-bete. Typ ett jerkbait. Med lite rassel i. Jag vet inte vad du började med, Jon. Nej, men jag måste ju gå på min jungle rock idag igen alltså. Ja. Jag har hört att det står en och annan stor fisk här. Så att... Ja, du drog en stor på den igår va? Ja. Ja, vad härligt. Och den andra jag tog igår tog jag faktiskt på det där efter att ha sett dig på reket. Ja, så. Jag börjar med en riktig sliten krigare, men den kommer att leva idag också, jag känner det. El Clasico. El Clasico. Det blir inte med gäddfisken sådär. Nej, första kastet. First cast. Nu är det bara 11 timmar kvar. Hur mycket, vad kommer vi hamna på flaket ungefär? Jag skulle säga att det är fan i mig mot en och en halv alltså. Det är så pass? Ja, där någonstans alltså. Coolt. Ja, jag börjar ju med... Den här har räddat mig så många gånger. Muras mouse. Trycker mycket vatten. Bra profil. När hugget kommer då brukar det oftast vara helt stenhårt. Guppy. Black pike. En rätt känd färg. Jag känner det. Ja. Ja, lite av en signatur faktiskt. Där var en boj också. Må bästa jiggar.nu-teammedlem vinna. Va? Första kastet är grann. Nej, det där är tjuvigt. Det där är riktigt tjuvigt. Men brukar ni få fisk så här högt upp också? Ja, ja absolut. Hela den här höger... Jag gillar högerkanten. Från den här... Ja, man ser en liten boj där ute. Från den och ner. Och sen när man kommer till gräset brukar det vara hetast, men nu när det är en sån här fin vind så tycker jag de borde kunna vara de lite överallt. De borde stå överallt. På kant. Betesfisken lär ju komma och stanna på kanten där. De följer med vinden liksom och ställer sig på kanten upp på grynnan. Kanske. Kanske. Men vi får se, jag tror det är tillräckligt mycket vind för att vi inte ska drifta utan vi bara släpper hela tiden. Det var magiskt för dig igår, det där betet, tror jag. Ja, det var stekhet. Men du vet, när du hittar någonting som verkligen lirar. Ja, det där var skitnice. Det funkar ju bra på grynnorna. Det funkar bra att fiska grunt. Ja, jag experimenterar inte mycket idag, kan jag säga. Nej. Jag kanske går ner i size. Vi prövade kort. Det kanske jag gör, men jag tror inte jag byter färg. Den är så jävla bra alltså. Ja, jag tycker det. Coolt. Det är väl att jag tror på den så otroligt mycket. Det hjälper ju en hel del faktiskt. Jag tror jag börjar stort idag och sen så ganska snart när du har tagit en eller två så kommer jag gå ner och downsize i vanlig ordning. Du får göra exakt som du vill. Nu har du varit ute här i 2 dagar. Men båda dagarna så har du flest i båten, så du kan gissa om man är lite nervös idag. Det är liksom, man vet att det blir krig för att ha en chans mot dig. När du har samma förutsättningar som alla andra så slår du de flesta liksom. Så det är respekt. Ja, men man får hoppas i alla fall att man kan leverera några gäddor. Ja. Tänk man kunde få hugg på en gång, första kastet. Inte första. Oh, det. Första är jinx, tror man. Andra kastet kan jag dra metersfisk. Får jag hämta den där? Det är ju perfekta förhållanden alltså. Det är, va? Det är ruggigt. Får inte vi fisk nu, ska vi bortförklara det här. Fisk! Jajamän. Direkt! Jajamän. Här händer det grejer på en gång! Jag såg ju det, inte första kastet, men i andra kastet. Vi har en fisk där borta. Har de det? Ja. Den är okej, men du, den är dåligt krokad och den här. Jag är med. Ja, den är okej ändå alltså. Det är en fin fisk. Okej, säg till när nu jag pressar den nu. Ja,
Jajamän, den där är bra! Den där är bra! Va? I den här båten händer det grejer alltså. Bra hovat. Direkt så coolt alltså. Alltså gäddfiske. Oj, oj, oj. Magi. Pulsen går upp. Jag skämtar du eller? Ja. Men jag sa ju det, det är perfekta förhållanden. Och du säger så här, alltså får vi ingen fisk idag? Nu ska vi bortförklara det. Ja, och så bara smack! Nu var det ju jiggar som fick den här fisken, men jag blir lika glad för varje fisk ändå. Så att... Guppy, Black Pike. Men ni ser ju. När de fått smaka den här stacken. Men det är helt fortfarande. En fin kondis på den. Bra! Vad tog den på? Vilken färg? Gissa färgen! Black Pike! Det är korrekt! Det måste ju vara... Det måste ju vara... Det kan inte vara trumman som fiskar Black Pike. Det är korrekt. Nej, men det är en bra färg alltså. Det är en riktigt fin färg. Nej, men då vet vi ju... Milton, då vet vi att det finns fisk på flak i alla fall. Ja. Yep. Och jag kan säga som så att... Finns det en... På det här stora flaket. Då står det fler. Jajamän. Kom, ser du gräset snart på sidan? Till höger. Ja, det är de utkanterna vi måste börja... Det kommer väl där, vad är det där för något då? Ja, det är gräs. Det är lågt gräs här. Det är inga stänglar. Det är frågan om vi ska ankra upp lite när vi har kommit på den där. Ja. Ja, de står ju och trycker i kanten på gräset alltid. Fan, coolt. Jag fixar. Nu ska vi fiska och dra gäddorna. Oj! Vill man tweaka sina beten och få lite mera vikt på dem från scratch, då tar man en Power Dot från Strike Pro. Sitt bete, guppy i det här fallet. Placerar den perfekt så där. Böj till. Ge lite vikt. Så där. Enkelt, smidigt. Och vill man ta bort den så tar man en krokspets in under och poppar ut. Och det gör absolut ingenting med gången på betet. Bara förstärker sjunket så att säga. Jag vill inte vara hemma här idag. Ja. Snyggt, björn. Fin eller? Kanske. Ska jag hova? Ja, lika bra. Fan vad den drar då. Simmar typ emot mig. Ja, det gör den. Vad fan hände? Nej, den klev av. Det där. Trist. Mm. Trist. Jävlar vad jag slaktade alltså. Ja. Oh. Gick upp och skorsade duktigt ytan. Kändes som en lite fin. Ja, den var bättre fisk. Hade suttit skönt med en fiskebåt. Ja, opening. Men det ändå är det rätt skönt att vi vet att de hugger på ute på grunden. Eller vad vi säger så istället. Jo, men nu... I alla fall när jag vill söka av ett område. Då vill jag kunna fiska ganska aktivt. Och det gör man väldigt bra med sådana här typer av beten. Som även söker lite åt sidorna. Dels så kastar de också väldigt långt. Så det gör att jag täcker mer yta på vägen tillbaka. Och som den jagar sida-sida, det finns lite rassel i den. Det kanske är helt fel metod. Vi kanske skulle stå och dänga gummibeten tyst, lugnt. Kanske ta ner på farten. Men det märker vi om ett litet tag om vi ser att gäddorna inte är i stöten riktigt. Att de vill gå upp och klippa de här snabba betena. Sen har vi lite gräs i också. Så det kan ju också vara skönt att komma upp lite i vattenmassan. Så man inte fastnar i det hela tiden. För då gör man... Snyggt! Oh, där kom den! Så jävla raket! Den här är bättre om den inte är i gräset. Ja, men den såg bra ut faktiskt. Jo. Den här är helt ok. Härligt, Jocke. Den är stor, den här. Håller press, nu kommer han emot mig. Han är så
om han inte har så mycket sallad på sig, men det tror jag inte. Han går bara sidled där. Jag tror han sitter i gräset, eller? Jag ser där. Jo, den är fin, Jocke! Härligt! Snyggt! Bra jobbat. Vilken start! Boom! Busted jerk, did it again. Nu är 90-plussare. Ja, sätter press direkt. Står och surrar lite om vad jag tänker och hur jag tänker när jag ska fiska sådana här platser och sen bara... Det är bra det där, sätter press direkt på mig. Busted jerk. Kolla, var någon som var helt okej alltså. Va? Sådär. Skikt bra. Hundring. Snyggt! 100! Det finns så många beten. Så mycket nytt, men fan. Vi måste ha en sån här i lådan. Alltså. Det är så jäkla roligt. Jag förstår inte. Här ser jag, måste vässa till lite krokar här. För de här är... De mår mindre bra på de här stabbiga jävla grisarna. Alltså. Jag blir förvånad om det inte kommer upp några meters fiskar. Ja, Milton. Ja, Milton fisk. Där har vi en jävla fin gädda, du. Tog den bra, eller? Ja, jävla vilket hugg. Snyggt, Milton! Oh, den här är bra. Den här är riktigt bra. Riktigt bra fisk. Vilket jävla hugg. Smaka på, eller? Oh, ja, den... Nej! Nej! Åh, jag skulle ha hållit käften. Jävlar! Och du är glad, din jävel. Vilken jäkla fisk! Alltså, det är dumt att säga att jag är glad, Milton. För det är jag inte. Jag vill det var... Jag såg den där borta när den kom upp i... Ja. Fy fan, vilken fisk! Var det en riktig padda, eller? Vad tråkigt var det! Fattar när det händer! Den var riktig sugga alltså! Var det det? Den var en sugga! Nej! Nej för helvete fan! Oh. Och då var det ingen rolig längre. Jag tänkte jag skulle få en på min lilla mus här. Vet du. Ja, vi fiskar ett jättestort gräsflak. Vi rör oss någonstans mellan säg 1,5 till 4 meter. Så sporadiska gräsfläckar som kan vara ganska täta. Väldigt, väldigt varierande botten. Fantastiska förhållanden med bra vågor, vind som vi saknade igår. Det kan ju smälla varenda kast här. Du vet, det var som om någon slängde så här 4 kilos ankare på betet. Eller så här, dunk och så boom! Och så nitar jag. Oh, där satt den till. Nej, det gjorde det inte. Det var gräs. Det känns ändå som att de vill ha dem lite djupare. De stiger inte. Nej. 2 guppyfiskar har kommit upp. Eller ja, en har väl kommit upp och den andra. Han kände inte krok så han ligger. Nej, den kan ta igen. Fortfarande det roligaste att Milton efter drillen. Den kände nog inte krokar. Den tar igen. Och där är växter. Kolla här. Kolla kinden. Tror du tog den här? Jag hade ju hela skiten i munnen. Ja. Du har ju inte satt dubbla fjäderingar. Nej, det är därför. Så har du fått bra på grälla färger i så här klart vatten, eller? Vad kan du tänka? Nej, alltså jag brukar normalt sett så har jag kört ganska dova färger. Liksom. Ja. Men jag vill inte säga att en black pike är dov. Nej, den är ju rätt skarp i kontrasten. Ja. Och även den här, det här är ju typ en hybrid, alltså hulken i sig. Det är någonting liksom, jag vet inte. Ja, den där ska jag säga, den är ju mörk. Ja, det är ju det, men den är ändå så här, när den kommer ner i vattnet liksom, den är ju... Ja. Ja. Jag vet inte om den är så dov. Inte i mina ögon i alla fall. Nej, nej, såklart. Men ja. Sen är jag alltid för kärlek för vanliga klassiska liksom whitefish och skitmört och såna här grejer liksom. Det vanlig vitbuksfärger jag också gillar. Men det är den här som jag har liksom
verkligen fatta tycke för. Liksom. Så det blir en go-to-färg för att alltid gå på. Liksom. Kanske beror på att jag fiskar mest med det. Mm. den får mycket tid i vattnet. Ja, precis. Jag fattar det. Jag vill bara säga att den där missade kommer göra ont tills jag får en fisk. Det kommer göra ont hela min själ tills jag får en fisk. Jag vill bara visa vad den där gäddan gjorde med det där betet. Liksom. Hej då. Hur kan du inte sitta där när du hugger där? Att använda liven till att navigera när jag åker med elmotor så här. Ja. För jag ser ju när jag inte kan köra längre i den riktningen. Det var skitcool som en vik. Så gick det ett långt så här rem med sten. Mitt i viken så gick det som en så här kanal in runt den där stenremen. Ja. Så var det 2 meter och 2 meter i ränna, men stenarna var liksom nästan uppe i ytan. Ja. Men det jag gör när jag åker på platser som jag inte känner till, så brukar jag rikta targetlocken liksom rakt fram i båtens körriktning. Då kan jag med hjälp av live-tekniken hela tiden följa bottenstrukturen. Så ser jag att botten börjar resa sig upp på under 1 meter eller över 1 meter. Då vet jag att jag måste vara försiktig. Här kan jag inte fortsätta åka för att jag har ett skrov och jag har en motor som hänger där. Det är såklart man kan tilta upp motorn, men det blir liksom för grunt för båten att ta sig över. Då är det skitsmidigt att bara använda sitt av den där för att navigera. Så nu har vi ändå 3 meter under båten och då kommer vi över den här passagen utan att gå på någonting. Jag tycker det är skitsmidigt. Så den är liksom inte bara till för att hitta ett fisk eller hitta en eko och kasta på det. Liksom. Man kan använda den till mycket, mycket andra saker. Så det är ett tips från mig. Nu ska vi se om vi kan kroka en gädda också. Nej, nu ska jag prova lite fart. Vattentemperaturen är ju fortfarande optimal för en gädda. Den är runt 16 grader här. Så det är inga problem för dem att speeda upp. Om de vill. Nu åker du på en kapad Giant Pigshad. Där vi har kapat padden och skruvat in en Coloradosked. Och den här kan du fiska hyfsat snabbt med. Du blyar den rätt hårt och tar den hyfsat snabbt så fisken inte hinner reagera. Den ska bara... Den ger ifrån sig otroligt mycket ljud och vibrationer. Och just på sommaren, eller alltså när vattentemperaturen är mellan 20 och 12-13 grader, då kan det här vara ruggigt hett. Så att vi ska prova. Måste prova lite olika. Sen har du de här tumsten, fast start sinker. De finns från 3,5 gram upp till 21 gram. Jag sätter på en 14 grammare nu. De är jättelätta att hantera och klippa på. Kan klippa på dem på hårdbeten också i buken. Framförallt gappi. Kan du lägga på en 10 om du vill fiska riktigt djupt. Så där. Nu är det klart. Varför har jag inte fiskat med den här för? Kolla. Kolla, nu sitter hoven i hovhållaren. Kolla den här nu. Den är jättefin. Där har du den. Där har jag fisk. Oh, den här är grann. Kolla, det där släppte. Det är roligt. Jag lägger upp bara. Lägger den, upp bara. Den släppte. Ja. Hitta helvete. Gräset och small det direkt. Fy fan, vilket hugg. Den var fin också. Hur kan det? Jag blir så trött. Där ser du hur viktig kaptenen är i det hela. Lägger upp båten. Men jag kastade ju innan. Står och girkastas. Ser vi gräset? Small! Vi har gräs under oss också nu. Har vi det? Nu är det gräs överallt, eller? Ja. Kasta då. Jag vill stå här nere. Återigen. Satt nästa. Nej, hur kan de släppa? Jag saftar ju med världens fläskmothugg. Hur kan de släppa skiten? Jag börjar få lite panik. Oh jävlar, så speedar jag på den. Då kom han och högg. Är det hov? Ja. Släppte han? Nej, hov. Det är 90 fisk i alla fall. Ja,
Ah, han sitter fast, hoven. Är du med? Vart vill du ha honom? Här. Oj, jävlar. Kom hit, man. Jävlar, vilken gris. Snyggt, Egron. Du har ingen låda kvar där. Nej, det är lugnt. Vet du vad jag gjorde? Jag speedade på honom för att jag skulle byta bete. För jag får panik över att du fiskar ett snabbt bete. Och då, tung! Oh, jävlar, det var... De vill ha speeden, alltså. Den där är en meters. De vill ha speeden. Ja, men det där är... Har du sett den här lådan? Det är fan en... Det här är en gammal relik, är det? Ser du? Jag har bränt två fisk på två kast. Du sätter den första. Den måste vara meter. Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det. Nej. Den är bara tjock och arg. Bra. Den satt. Den där, ja, den är... Nej, den är inte meten, men det är en fin fisk. Tokveva, då donk. Tog det bara stopp. Muras Mouse, Dirk Whisper och så såklart en Black Pike som trailer. Jag tror en 80 fisk bara, vet du. Den ser... Den är bara arg. Den där är meters. Ja, den är nästan meter. Den är meters. Ja. 101. 101 är han. 101. Snyggt. Woo! Vilken vad massiv den är. Det här är en stor fisk. En rossis! Jäklar, alltså. Öppna den nu. Nej, han kanske inte är så stor. Vad ska han? Han är arg bara. Han small på två gånger. Kom. Nu. Back to back. Vi håller på med en slow-mo-tagning av jävlarna och då hugger på en argsint för ja, Milton. Den här var riktigt arg. Den var så arg var den. Blod överallt, det spelar ingen roll. Skit i det. Nu kastar jag, du fortsatte. Ja, jag tycker det här stället var bra. Bra kaptena. Har du Berit? Berit är ju sambestöpt i samma form. Ja, fast din var mycket mörkare och argare. Ja, den är 100. 100. Du slog mig med en ynka centimeter. Det är inte över än. Sjukt fin fisk. Kolla ryggen. Det är precis samma som du. Men nu måste jag fiska vidare för de har biting. Med en centimeter. Ja, jag är nöjd. Men nu står det... 1-1. Nej, du har 1,5 poäng och jag har 0,5. Ja, så är det. Men nu måste vi ta fler och större. Nej. Nu ska pappa göra någonting annorlunda. Som jag inte brukar göra. Nu ska jag downsiza. Nu ska vi gå ner till... Jag ska downsize här så går ner till 19 cm. Det här är praktiskt taget ett abborrbete för mig. Men den blir det. Jag är bara lite så här känsla om att de små kanske ligger och trycker idag. Mm, de har blivit packed away. Ja, och sen är de stora madammerna som har bestämt sig att nu ska vi äta och så får vi färre hugg liksom. Ja. Vart vi än tar vägen funkar inte. Eller? Säg det, Adam. Ja, det är kämpigt. Det är kämpigt. Men vad fan? Vi kör gräsflak nu. Mm. Där var det gräs. Mm. Där var det fisk. Först kom gräset, sen kom fisken. Nej du, ner med det. Släpp nu. Ja, jag tror att den kommer att släppa. Jag har magkänslan är den. Så den är redan uppe på ytan. Vi snackar ingen meters här eller? Men det gör inget. Jag tror nästan att du får gå bak på den här. Ska
ska håva här bak. Ja, jag vill ha så låg vinkel som möjligt. Har du den? Ja. Tack Jocke. Bra hovat. Boja! Ja, det var ett halvt poäng till CVC i alla fall. Välbehövligt idag. Vi kan ta en snabb mätning också. 70. Skulle jag säga. Nej, knappt. Ja, 60. Ja, 60, 65 där. Ja, 69. 69 centimeter på en sucker punch. Nu får du simma tillbaka. Ajöken. 69. Nu tar vi en till. Så har vi ett poäng till CVC. Fan, vilken jävla guide man är. David Aronsson i CVC Fishing Team. Det är han som har tipsat mig om sucker punchen. Och den var ju förträfflig. Det är ju 14 meter här. Så går det bara upp så här. Riktigt fint. Kuperat med växter. Det här är ett hjälpmedel kan jag säga. AutoShot Live. Och jag menar Hummingbird är nummer ett på det. Du har den bästa detaljen. Alltså den är så detaljrik. Och du kan ställa in själv typ vilket djup som är intressant och vilken färgpalett och så vidare. Nu är vi på blått här och då är det över 10 meter. Sen går det upp. Man kan se de här grundtopparna. Ja, det är bra. AutoShot Live Hummingbird. Jajebulle! Jo, men man har inte så mycket val. Antingen måste jag lägga den där eller där. Ja. Med de här jävla raptorerna. Du kan fälla ner dem om du vill. Nej. Och så trassla gäddorna in sig. Ja, så kommer en gädda trassla in sig där. Där har vi en till. Jag sa ju att han skulle ta en där borta. Oh, den är uppe och skakar! Men vi kör leader-touch, va? Ja. Alltså, de räknas de. Ja, ja. Alltså, nu är den tung. Vad fan, han går och plogar ner med dig. Oh, stäng mun! Skaka! Nej, kom nu! Skaka! Nej, vänta lite touch. Ja! Det är ändå en upp på 80 någonting, va? Där knep jag hela min poäng. Jajebull. Fin liten 85 centimeter. Var med hela poänget nu. Så nu står det 1-1 i våran båt. Den här får simma tillbaka för han blöder lite grann. Hej då. Han drog tillbaka så glatt. Återigen, Midnight Shiner. Nu tar vi en till, va? Ja. Är den bättre eller? Nej, ja, jag tror inte det. Den... Säg till om du ska håv. Jag trodde det var gräs först. Den följer bara med. Ja, men då är den stor. Oh, jävlar. Ja, kolla, han moserar där borta. Ja, är du med? Ja, jag vet inte, jag vågar inte titta om den är stor. Jag kommer bara one shot. Oh, den går djupt alltså. Den är fin. Woo! Milton. Jag vet inte vart jag ska ta vägen. Milton, var i betet? Nej, jag vet inte. Så där är det alltid med CVC-prylar. Det är bara man gläfser i sig allting. Såg du någon bete eller? Där har vi den. Tack. Kolla, den här är ju stabbig. Vilket bete tog den på, Milton? Du upp i hulken. Kolla magen. Mm. Där. Ja, alltså du får de där slimiga, kolla, han är så ett ryggen. Du ska alltid kolla. Men den är så ful och fet. Kolla fenan också. Ja. Jävlar vilken buk den hade, den här har käkar. Ja, det hade Kerstin också. Nej! Boom! Jävlar vilket hugg. Det var så hårt, snabbt, rappt. Alltså det är... Hur mycket gädda finns det här egentligen? Men nu har vi två... Nu har vi stått back to back igen. Vad säger vi att den där var? 85 eller? Ja, den var 85. Säkert. Den fisken jag tog inhalerade en guppy. Match the hatch som man brukar säga. Han har haft bra där borta. Match the hatch. Mannen med skägget. Så då måste man försöka kompensera upp. Men jag satte ju på en annan färg. Lite bättre färg. Vi jobbar ju hulken. Och sen har jag... Orre sopade i banan med mig igår med paddelriggning. Så den testar vi. Den funkar bra. Det var en sak jag glömde plocka med mig då. I betesväg.
Cyaniden. Ja. Cyaniden. Nej, jag tänkte handgranat. Ja, dynamitgubben. Ja, det var den. Det var bara den jag missade idag. Snorkel och Smith & Wesson. Bara ligger där och trampar. Spare gun. Mm, det hade varit det. Säkert brax. Det finns det, visst det. Bra eller? Nej, den är liten. Men den är liten, men det är en fisk! Det är en fisk! Jag sa det, andra kastar. Yay! Finally a pike! 2 points! Oh my god. Oh. Äntligen en gädda! Har du någon tång här framme tror du? Nej, men jag kan ligga här bakom. Åh, oh, jävlar! Har du också en? Va? Det är jävla hugg alltså. Är den fin? Stann i gatan. Är den fin eller? Nej, det vet jag inte. Se till om du ska ha hovar. Den där är fin. Det där är en poängfisk. Nej! Nej! Björn, ge mig hoven. Okej. Här då. Nej, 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 nej. Det är en idiot. Aj! Ja, okej. Tack så mycket. Jag lyfter. Det var lite kul. Så är det bara. Tänk om de står här. Smack, smack. Smack, smack. Det var kul. Sjukt roligt. Björn, om den skulle hoppa ut nu så säger jag att det där är en 70-fisk. Ja, det är bra. Jag skulle ju bara bak och hämta den där lilla... Ja, tången till mig, ja. Just det. Och det gjorde ett vevstopp. Och då bara jävla norra Europas jävla hugg alltså. 74. Ja, säger vi. Fan vad äntligen. Satt långt inne. Satt jävligt långt inne alltså. Ja, verkligen. Fitt var den satt långt inne. Finally. Hela mitt jävla spö är ju fast i den här. Världens jävla trassel. Ja. Du fick med min hovassistans på film, hoppas jag. Nej. Okej, vi hoppar in den där också. Jag måste ge dig att du är väldigt ihärdig med... Ja, men så har jag alltid funkat. Så fort jag hittar någonting som du faktiskt nappar på, ja, då får den sitta kvar väldigt länge faktiskt. Ja. Jo, men såklart. Då har man ju bra känsla för det betet också. Ja, men exakt. Och då fiskar man med bättre självförtroende. Ja, en viktig parameter med allt fiske. Att man ska tro på det och ha ett gott självförtroende. Man fick känna på Blackpikens vrede igår. Ja, Jakob fiskar ju med det här. Ja. Han älskar ju skiten. Den och hulken. Ja. Jaså, är det dags nu? Nu är det dags. Stanna båten, annars så kommer jag gå in i din lina här nu. Tror jag. Kommer du? Ja. Oj, sorry. Den här är bättre än den förra i alla fall. Oh. Pressa. Jaha. Åh, oh, vilket hopp! Vilket tokhopp, den var här uppe. Ja. Ah, tack. Thank you. Trevlig lite fisk. 70 typ eller? Ja, men den är nog lite längre än den förra. 81. 81 centimeter. Slämmig kärlek. Det är inte den längsta i båten, men nu har jag de flesta för tillfället. Men det vänder som sagt var fort. Nu skickar vi den här så att inte Jocke inne tar en medan jag står och gullar för mycket. För det har jag inte råd med. Bli från fiskar där då. Alltså det är helt otroligt. Hörde du båten som drog iväg här? Ja. 2 meters fiskar liksom. Smack, smack. Back to back. Ja, ja, det är coolt. Är det elakt av mig att älska att Egon har 101 och Milton 100? Ja. Nej, jag fick inte loss den, vet du. Ja,
också. Den kommer. Lugn bara. Tänk på hoven, trumman. Jag tänkte, ja, men den får jag loss. Transvalde. Där har jag en till! Nej, det är ju sjukt. Det där är en liten pissgök. Nej då. Är den stor? Den har vikt. Den går djupt. Är det hov? Ja, var beredd i alla fall. Ja, vänta då. Du har hittat den där borta i Egrons kant. Men den har vikt i sig. Det är ju omöjligt att veta om det är... Ja, det är lite för lite. Det är lite för lätt. Nej, vi sluntar i hoven. Den har vikten. Den hade vikten, men jag har ju sallad och grejer. Den har vikten. Öppen mun hade den också. Nu är vi tillbaka i en 2-0, viktigt. Va? Den första fisken jag hade på borta vid andra gräslaket. Ja. Oh, den var en sugga alltså. Återigen, Hulken. Äntligen, skönt. Ja, nej! Tacken. Ja. Menar du att vi kan få... Ja! Ja. Hove eller? Nej, den är inte större än din. Den där kan fan vara större än din. Tror du det? Ja, det kan den visst vara. Det får vi inte reda på. Nej, vad fan. Vadå, ska det delas på en jävla centimeter? Nej, det är för sig sant. Nej. Tredje, 12 kvar. Det är nu den stora upphämtningen ska börja. Det är bara rasslar in. Ja, vi har hittat ett gräslak. Oj, såg du? Skrämde du något? Ja, det bara sprutar vetesvift där inne. Det var liksom bara rush åt alla håll. Att inte gädda förstår hur en gädda ska tänka. Yep. När vi vet. Det är ju konstigt. Och det vi säger, det stämmer alltid. Ja, ja. Grämer du dig? Va? När du missar eller tappar? Ja, det gör jag väl. Men jag blir ju inte liksom knäckt eller något sånt där. Det är klart man vill nita fisken. Men det är bara att fortsätta. Jag är rätt så glad kille på det sättet. Och jag uppskattar när andra får fisk också. Det är... Man gör det ju tillsammans liksom. Det är ju så. Det är ju också en jättestor del i fiske för min del. Oh. Den här sociala biten. Visst är det så. Jag är inte den här killen som ensam drar ut en vecka och är i djupa mörka skogarna och fiskar själv. Nej, det är inte jag heller. Det är liksom stå i båten, garva, retas, hånas, högt i tak. Det är magi. Sen älskar jag ju fiska med mina grabbar. Ja, vad är för ålder på dem? De fyller 16 och 19. Nähä. Jo. De är ju stor som ett hus. Ja. 1,92. Du skämtar. Jag hade förmodligen buntat ihop mig i en boll om han hade velat. Men det får du inte säga till honom. Där. Tog du min fisk nu? Nej, den där är ingen hårfisk. Jag har den. Har du den? Bra. Jag släpper ut den här så fort jag kan direkt. Det är ingen idé att ta upp fiskarna. Oh. Om man inte behöver. 4-2. Fan, du drar ifatt. Eller ifrån. Oh. Vi behöver ju alla poängen vi kan få. Poäng vi kan få. Jag unnar dig dem. Så det här är viktigt. Det är klart det är viktigt att vinna. Men ska jag vara helt ärlig, så klipper Milton en grå sugga idag. Ja. Så kommer jag bli lika glad ändå. Det är det som är det mysiga. Vi har ju dunderroligt fiske. Här nere är det gräs. Det är massa gräs här nere, Milton. Ja, det är gräs 15 meter rakt för över också. Jo, men då har vi liksom... Där har vi henne! Nej! Jo, vi har henne! Va fan? Det är Berit! Är den stor eller? Nej, det känns som de andra. Men det är en 80 typ. Nej, det blir ingen hål på den där. Den har jag. Det är klart att man inte får hjälp här bak också. Bara för att man rippar upp dem. Tängerna. Han står ju där uppe och bara rycker sig i skägget. Ja. Kameramannen får hjälpa till. Tack kameramannen.
Så! Hej då! Så ja. Oh! Får jag den igen då? Ett försök till. Aldrig, jag ska ta den. Jo, det var en. Det var en... Okej, en poäng över till mig då. It's getting hot in here, people. Yeah. Det är nästan sig på väg att sätta på ett hårdbete. Alltså. Sådär. Det är inte ens en utmaning i dig. Ska byta ner sig och börja fiska abborrdrag. Liksom. Abborrdrag? Vad är det fan? Ta ger abborrdrag? Så är du själv ju. Nej, jag sa att jag inte skulle fiska abborrdrag. Ja, vi har gjort en lite längre förflyttning igen. Där inne så funkade det inte riktigt. Det kändes som gäddorna har dragit ut därifrån. Så nu är vi tillbaka, vi startar dagen. Vi ska köra här nu en liten stund innan det är dags att åka på lunch. Ja, och så tar vi en till sån här meters nu. Ja, men det tycker jag. Det löser vi. Då gör vi det. Jag tar först den ditåt. Klara, färdiga, gå. Står en hungrig metersfiskare här, han tar ju direkt alltså. Det är klass. Var det fisk? Var det fisk? Du hade en alltså. Åh. Nej, satt han. Fan vad är det där? Tog du han? Ja, det är abborrar som är på. Det var borrar som var på, vad fan! Och du gjorde två mothugg. Jo, men han var ju på, ja, men vet av du och på. Du får puls. Räknar vi den där? Nej. Okej, då missade jag ett borrhugg innan. Ja, det känns ju lite bättre. Ja, men, ja. Fast ändå inte. Guppy, världens bästa abborrbete. Ah, ja, det kändes bra ett tag. Ett litet tag. I believe. Oh, där var den. Oh, vilket hugg. Där satt den. En bättre eller? Ja. Håv eller? Ja, det här är håv. Jag ska inte ropa hej igen. Vad har du? Du har fyra fisk, va? Fem. Fem? Oh. Säg att det är en gris istället. En gris. Ja, oh, han kommer inte med lätt alltså. Förlåt att jag svär publiken, men man blir lite... Alltså, han är så tung. Och den är ross. In med han. Där slog jag din 101, tror jag. Kanske. Det är på gränsen, det kan vara så. Vilket hugg. Dunk, dunk, snask. Det är det här man brinner för, de här huggen. Alltså. Det är så roligt att fiska gädda. Jag måste bara lugna nerverna lite. Det där hugget, det sätter sig liksom här. Bara... Den här får heta Egron, för han är en jobbig jävel. Midnight Shiner. Kolla vad stabbig. Oh, stabbig jävla. Du, den här är en 101. Det är en kungskobra. Lägg den här nu. Jag ska kontrollera måttet på nosen. Alltså. Du är på, du är på 2 centimeter. Ja, ja, ja. Nej, det är jag inte. Där är nollan. 104. Är den? Ja, 104 får du. Får jag det? Ja. Haha! Riktigt argsint urgädda. Jag vill prova typ 30 bete vill jag göra nu, bara för att nappa lite. Man bara, hov, kanske en Busted Swim, en Busted Jerk. Ja, det kör vi. Jag kör minimum sen. Kör du den? Ja. Kolla den här jävla kombon. Det ser ut som en jävla julgran. Eller ska jag ta den där? Ja, det ska jag. Så, så. Bling. Men först 3 kast med en swim. Ja, bra. It has to be done. Åh, vad kallt det är. Tummarna. Svettas som en jävla gris här under byxorna nu. Tumman har långkallingen på sig.
Fast de är väl rätt bra, för de liksom, man får bort värmen ifrån kroppen också. Det brukar inte bli bättre när jag tar av dem. Få bort? Ja, ta bort långkallingarna. Jag har så här dubbelull. Okej. Okay. Dubbelull, marinoull. Ja. Double wool liksom. Kollar man på deras sida så ska ju de hålla för 40 minus. Ja. Och det är det inte idag. Nej, det är väl... Inte när solen ligger på i alla fall. Det är väl snarare den finaste sommardagen. Ja. Den här jävla sketna sommaren. Sen juni. Ja. Ja, men jag tror fisken, det är den här perioden nu. De är utspridda. De finns lite överallt. Och går de ut på djupet, det är hopplöst. Va? Ja, det var inte om du inte går med live en hel dag och hittar två stora ekon. Liksom. Det här är ju såna här strategiska platser. Alltså, så är det ju. Och det är så klassiskt, va? Står de där så hugger de. Titta på första grönan. Två stycken fiskar på första 10 minuterna. Liksom. Samma sak, de åker ner hit, kommer till den här limpan med gräs. Pang, pang, 2 meters fiskar nästan omgående. Ja, de hade ju dem direkt. Mm. Ja, de står, alltså de klipper direkt. Så att det är ju så. Det gäller bara att hitta de här rackarna och hitta såna här strategiska platser. Milton krokar fiskar, duda, duda. Hej då! Han var 83. Men den hugger fri vattnet utåt till. Får jag en till så får jag 0,5 poäng. Då ligger vi lika. Förutsatt att jag inte får något mer. Ja, men det ska du inte ha. Det känns som att vi måste fiska på gräs. Ett kast in. Nej, det här. Det här känns inte bra alls. Vi hinner ju inte ens. Vi hinner upp till flaket och ta suggan. Ja, ska vi ta suggan? Ja, vi gör det. Men det fanns ju lite jädda här ju. Mm-hmm. Fanns. Ja, de är borta nu. Men de bara, fly! Vi fick en drift. Fick. Nu är vi tillbaka till misär nu igen. Ja. Det är gris! Har du henne? Det är rost! Har du henne? Jag har rossen. Vänta, vad fan? Jag måste ta hoven. Jag har rossen. Ja, bra. Aj. Ah, fan, nu sitter jag fast. Jag har rossen. Det här är ross. Är det det? Måste vara en ross. Det är den vi var ute efter. Jag kände bra jävla vikt, Julia. Oh, det är en lång. Det är ross! Skopa! Ja! Det där är en 110, hör du? Ja! Snyggt! Fan, jag boom! Jag fastnar. Oj! Kaos i båten! Första kastet! Jag har inte ens fått i skiten än. Det är madammen! Snyggt! Bra, det där måste vara störst. Den där är 110. Hopp, blev jag med en poäng där. Det är alltid kul med stor fisk, men nu snodde han min big fish point här också. Ja, det är så roligt med det här flaket. För den här kan ju ha bott här visserligen, eller så är det ny, men de kommer ju och går. Jag vet att en annan båt låg här uppe och har kämpat många timmar. Och vi kommer hit och tar ett kast. Och så sitter den liksom. That's fishing. Vad tog den på? Guppy med paddel? Guppy med paddel. Åh! Nej, 100, är det någon? 113. 113. Vilken jävla grej. Stod på en gaff i hulken. Paddelryggat. Vilken ross! Kolla ryggbredden. We'll be right back.
113 centimeter. Sjukt snygg fisk. Vi har alltså galen förmiddag. Börjar nästan med dubbelhudd på 100-100. Mm. Sen klipper du den där 104. Ja. Och så tar vi ett sista, för Milton bommade en sån fin, eller inte bommade, den gick av. Ja. Och han insisterade om att den inte kände krok fast den var på i 40 meter ungefär. Så vi åkte upp nu som sista stopp bara. Tog vi, för vi hade waypointat den, så la vi första kastet mot samma ställe. Smack! 113. Så egentligen är det min fisk också. Vi delar på den broderligt. Ja, så vi splittar poängen också då. Gupp i hulken. Med en Pigshead Junior svans. Testa det här. Det glödis. Ja! Tre kast till så måste vi göra tillbaks. Lunch, sticka såren. Mm-hmm. Förklara oss. Nej men alltså vi vill göra det lite spännande. Och då var det Egrön och Milton har 3 över metern. Ja. Förlåt, 2 över metern. För metern är inte över metern. Ja, okej, de har 3 på metern. Ja, 3 på metern. Ja, det blir bra tv på de här gubbarna. Då har Milton en 100 blankare och sen en 104. Mm. Det är bra, då blir det lite game for the money där nu också. Ja, det är inte bara att slå en 104. Nej. Alltså. Nej, verkligen. Ja, nu är det dags att käka lunch. 3 fiskar upp, 1-1. Vi hade lite kul där borta i gräset. Vi får se vad vi hittar för plan till eftermiddagen. Vi har rätt många fisk för att möta vårt mål på 15 idag. Men, vad säger vi? The fat lady still sings. Yes, it does. Grymt. Det blir gött med lite mat, lite ny energi. Lyssna vad de andra grabbarna har lyckats åstadkomma. Och sen bygga någon uppfattning därifrån då. Jag tror att vi ska ut på grynnorna igen. De här gräsvikarna, det är... I don't know. Men... We will see. Nu ska vi åka hem. Hej. Nu knyter vi ihop säcken. Och käkar. Ja. Det var sista kastet för oss i episode 3. Ja. Nu är det dags för lite lunch. Lite taktiksnack inom teamen. Och sen är vi... Så ses vi igen i episode 4. Nya tag och rafflande avslutning. Första spotten, andra kastet, smack sa det på Jakob. Och vi kände liksom, det är perfekta förhållanden, allt stämmer. Det kommer ju liksom trilla upp fisk. Ja. Sen hände inget mer. Nej men det trillade upp fisk, fast ja, inte i våran båt. Nej, vi har kört lite slalom mellan dem. Men sådär är gäddfisket, alltså... Jag tycker vi har fiskat rätt. Det är klart vi har. Men, det är bara tidsfrågan. Men ja, vi ska smida planen under lunchen. Så är det. Ska vi ta dem på eftermiddag? Och sen är det också, vi har fiskat olika beten så det har inte med det att göra. Utan jag är helt säker på att vi har inte träffat exakt de rätta platserna. Kommer du till en sån plats idag, då smäller det inom en kvart, 20 minuter om du kommer glidande där. Det är bara så. De tar. Vi hittar den på eftermiddag nu. Japp! Nu är det lunch. Oh, där! Är det rosshandlaren eller? Jag vet inte, nej. Ja, men det är fin fisk. Leader touch. Snyggt, Milton. Oh, försiktig. Ja, quick release. Nej, jag vet inte fan. Ja, men vi har ju leader touch. Det var ju bara points. Jag skojar. Kul! Vilken förmiddag vi har. Helt galen. Det är helt sjukt. Det här fisket. Det är svinkul. Massa hugg. Bommade fiskar upp och många som har kommit upp också. Ja. Nu åker vi. Nu drar vi. Watch us next episode. På återseende. Det kan inte bli bättre än så. Dead even. Och vi har en episod kvar. Ja, det är helt fantastiskt. Kan inte bli mer spännande så här. Allting hänger på en skör tråd.
Det är någon fisk här, någon fisk där, men det är olidligt spännande. Vi hade ju en rätt så bra ledning efter första dagen, men det har svängt. Det är lika. Så det förslår. Men ni har en riktig kicker. Ja, vi har en kicker, ja. Så vi lika, så just nu så tar vi hem det. Men som sagt, en skör tråd, det är en fisk hit, en fisk dit och så ett helt annat resultat. Men jag och min vapenbroder här bakom, vi ska ut och jaga och vi måste fan. Vi har sagt att vi ska ha 15 idag, vi har 3. Ja, då så får du ligga i, kanske. Vi får ligga i här. Men vi ska ha kul, vi ska se till att få stor fisk och i alla fall få fisk. Ja, det kommer hända grejer i eftermiddag, det kan jag säga. Det är bara att hänga med, alltså. Ja, missa inte nästa avsnitt. Super, kör vi. Kör vi. Kör vi, boys! Yay! Yeah!